Nationalmuseum ska låta hugga Fredrika Bremer-skulpturen i marmor för att visa hur en skulptur blir till. Och här någonstans finns gipsoriginalet. Här, var det den här du tänkte på? Ja, precis. Där har vi henne. Där har vi Fredrika. Fredrika Bremer var känd för att hon var författare. Hon skrev romaner. Den första realistiska svenska romanen skrev hon 1830. Och mot slutet av 30-talet så började hennes romaner översättas till många olika språk. Till engelska, tyska, franska och andra språk. Och det gjorde henne världsberömd. Så när hon kom till Amerika 1849 med båt till New Yorks hamn så stod hundratals människor där för att hälsa henne välkommen till Amerika. Här är den ju signerad 1866 då av Kvarnström. Men då han dog ju redan året därpå så då hann han inte att göra den i marmor. Ja, Kvarnström, han är ganska typisk för sin tid. Han har liksom två linjer i sin konstnärskap. En stark linje är ju arvet från nyklassicismen och intresset för antiken som nästan alla konstnärer under tidigt 1800-tal uppfostrade sig. Han började ju som elev här redan som 11-åring 1821. Kvarnström hade också en mer realistisk sida. Inte minst i porträtten där personer avbildas som verkliga människor, som i porträttet av Fredrika Bremer. Ja, det är ju ett bra exempel på den här sena realistiska skulpturen där man inte förskönar människan till något slags idealtillstånd, utan för det första så är hon framställd som i sin samtid med de kläder och de frisyrer så att säga, som man hade på den tiden. Hon är ju också framställd som en lite äldre kvinna, då inte i första hand för sin skönhet utan för sin starka roll som kulturperson, författare, tänkare. Det är ju orsaken till att hon blir porträtterad. Nu 3D-skannades gipsskulpturen eftersom det behövdes en modell som kunde skickas till Italien där den nya skulpturen skulle huggas. Därefter printades en 3D-kopia i nylon. Kopian är till skillnad mot gipsoriginalet inte ömtålig och väldigt lätt. I Carrara i italienska regionen Toscana finns cirka 100 stenbrott. Här har den vita marmorn brutits i mer än 2000 år. Här hade också många konstnärer sina stenbrott och ateljéer. Hit har alltså konstnärer kommit sedan flera århundraden för att välja ut sitt specifika marmorblock som skulle användas till just den skulpturen som man ville låta hugga. Canova kom hit, Fågelberg kom hit, Byström hade ett eget stenbrott i Carrara. Och vi ska snart åka och titta på just det stället där vårt stenblock valdes som användes till den skulptur som vi har låtit hugga. Den danske entreprenören Claes Frejlev Larsen tar hand om skulpturprojektet i Carrara för Nationalmuseums räkning. Vi står vid foten av Cava Michelangelo. Det var här var Michelangelo kom och valde hans block till hans skulptur. Och det är här var vi får den marmor vi kallar statuario. Och våran skulptur av Fredrika Bremer, då kommer marmorblocket härifrån. Korrekt, ja, det gör den, ja. Den var du med och valde det då? Ja, naturligtvis. Ur marmorblocket sågar man med diamantsåg ut ett tillräckligt stort stycke beroende på skulpturens storlek. I ateljén arbetar skulptören Carosi. Först har han satt ut hundratals mätpunkter på modellen som motsvarar utstående partier, exempelvis kinder och haka. Sen ska måtten överföras till blocket. Det görs med hjälp av en punkteringsapparat. Regelbundet flyttas punkteringsapparaten från modellen till blocket för att mäta ut nya punkter. Han har redan kommit långt i arbetet som går till så att han först använt grova mejslar för att senare gå över till finare verktyg. Slutarbetet görs sedan med filar, slipstenar och sandpapper. För att betraktarna ska kunna se hur marmorskulpturer blir till ska inte bysten göras helt färdig. En del av blocket är kvar och spår efter verktygen är synliga.
questo personaggio è molto caratteristico, quindi viene ancora più meglio. Man ser de här beskrivningarna som finns av henne från hennes samtid, så känner man faktiskt igen henne i den här bysten. För det talas om då hon var en ganska liten, tunn, hade lite alldagligt utseende. Hon talar själv ofta om sin stora näsa som var till stor förtret för henne själv och som folk hennes samtid drev med. Men ingenting av detta tänkte någon annan på när man såg hennes ögon. Hon hade så strålande ögon och hon älskade ju att diskutera och tala med andra människor och intresserade sig verkligen för sina medmänniskor. Och det tycker jag att han har fångat på ett väldigt fint sätt. Man ser hur de här ögonen strålar och tänker sig att man kan sitta framför henne och tala med henne.